We're close now. To burn it. All of it. Murkoth took so much from us. Used us. Turned us into these things because nobody cares about it. Oh, fuck that. So let it burn. Burn the whole goddamn thing down. Yeah. One thing. Nu har det varit lugnt ganska länge. Tjockisen här som helst.
Nej. Va? Again. Där är han. Vad står det? Ta den då! Vad är det? Aj, fuck! Hoppas det är någonting här inne. Göm mig! Det var en i alla fall. Wait!
Åh, fan, där var det. Kom igen då. Fan också. Den andra jäveln är den här borta också då. Gött. Uff, jävlar min skugga. Nej! Nej, inte dö nu. Fan också, jag måste kasta hit mig. Nej. Ah, okej. Okay. Varsågod och gå. Vad var det nu då? Ja,
bara vinna. Fy fan! CP! Helvete! Lite hjärtattack. Åh, nu ska jag vara här. Hej! Eller? Nej. Nej, det är för mörkt. Varför var det nyckel? Oh! Var det? Nej. Vad är det för knapp? Det ska vi inte göra. Nej. Okej. Okej. Det var det inte. Oh! Jävlar! Jag sa. Så, öppna den. Öppna den. Och så stäng. Och så. Nej.
som säger fel eller så om dig. Nej, stäng!